You like rakia? Vi landar i Belgrad. Alltså de hann inte ens gå ut genom liksom flygplanet förrän de börjar röka. Alltså det var, och sen alla röker. Män, kvinnor, barn, husdjur. Men så här, är det en myrslog som har rymt från Belgrad Zoo eller det? Nej, det är bara ett marsvin med en Marlboro i käften. Det är helt normalt här nere. Alltså, du vet överallt, de röker inomhus fortfarande. Restauranger och barer. Går på läkarundersökning i Serbien. Annorlunda. Röker du? Ja. Bra. Mycket bra. Mina cigaretter är nämligen slut. Vi ska ta dina, vi ska rocka tillsammans innan mottagningen och under mottagning och efterruttelse. Jag ser framför hur man går och tränar hos PT liksom i Serbien på gymmet. Det är liksom inte sträckningar i ländryggen man får vara rädd för. Det är aska i ögat. När man ligger och gör bänkpress och tränaren står över. 1, 2, 3, 4, 5.